Faktiskt, men de är snabb. Ja. Riktigt bra kört. Tack. Skönt att ha gjort första nu. Ja, jävligt skönt. Bara ladda. So we're in your chest. On your sweetheart hidden mist. Viktor håller på att kyla ner maskinen. Det är lite varmare idag än vad de sa. Skulle egentligen regna och vara typ 17 grader varmt, men det är typ 25 grader varmt och sol. Så det ändrade förhållanden, men det är bättre med sol än regn i alla fall. Thank you.
Ja, det känns bra än så länge. Vann båda, så bara prova vinna tredje också. Det skulle lika gärna kunna vara en A-final. Det går ju jättefort i år. Känns på skinnen då? Känns bra, men jag tycker han går sakta på rakerna. Men ja, jag vet inte. Det är ju långa raker. Du är medieman. Det är bra. Du får köra sen, då får jag filma dig lite. Jag får åka så här bak. Ja, exakt. Kolla. Vädret här. Fokus, kom igen. Fokus. Regn ikväll. Ingen regn nu i alla fall. Vad var tiden här inne? Vad var det i starten? Var han seg i starten eller? Ja, var jag också. Jaha. Ja, då är det ju direkt efter. Ja, det är så hårt fint. Det är så fruktansvärt dåligt innan. Hallå, har du inte 5G? Nej, herre min. Är den utdaterad? Ja, det är det. Nu är det nytt. Kan jag låna den där till ledåkningen? Ja. Det går lite tejp. Ja, det gör det. Är du bra på tejpa då? Ja, men hyfsat. Det brukar då vara tätt. Edvin blir nöjd i alla fall. Ja, exakt. Ja, det är huvudsaken. Vad går de på nu? Går de på varvtider eller hur funkar det? Det blir väl både placering och varvtider. Har man bäst tid, då får man ju 3 poäng extra. Vad tror du det blir då? Jag vet inte. Det blir väl, jag tror det blir typ C-final. Jag vågar inte säga, men C eller har jag jättetur B. Så jävla dålig start nu, så jag kommer ju trea. Det är ju inte bra, men försöka köra upp så bara. Jag vill kolla läget här lite grann. Håller de på att kyla ner. Ladda upp på olika sätt. Här har vi Rene, han var väl snabbast. Här är han ju. Vi måste gå in och intervjua. Du har väl snabbast tid här, eller? Det verkar så. Varför? Ja, jag vet inte, alla kommer säga att de tog bort hoppet. Nej, men det gick bra, det gick bra. Jag var taggad och det behövdes. Annars har jag aldrig tagit mig till A-final. Nej, jag inte har vunnit alla hit. Jag hade ju 1-2-1. Men nu med det nya systemet, du kan få bonuspoäng. Så det var en grej att göra. Så, nej, det var riktigt skönt. Det var jävligt kul. Ja, jag säger det lite åt pojkarna. Det är nästan så det börjar bli otrevligt. Det går fort. Skulle få en high side, då vill du inte jag vara med. Så nej, men det blir kul. Det blir jävla rolig final. Jag hoppas det blir bra fight då. Vi får ge lustgas Emil en fight nu. Vi går väl vidare. Här har vi också lite kändisar. Här har vi Terje Staffansson team. Jaha. Ja, du är här också. Ja, tjena. Det är han som kör med touringrutan. Terje, ja. Ja. Jag får väl se Emil på vattnet då. Nej, jag vet inte. Nu vill Edvin tvinga ut mig på vattnet igen. Ja. Men jag testar ju Valins en gång. Wikström. Från hade typ andra bästa kvaltid, skulle jag tro.
lortigt här, det är lerigt. Superlerigt. Nu drar D-final. Joakim Olsen. Vinnaren i D-finalen har tid och kyla ner. Så det är det de håller på med där borta. Nu har han alltså vunnit C-finalen och får köra B-final. Och där är det tajt. Det är Länsman, Hetta och Lundqvist är det ju. Albin, ja. Thank you.
Fan vad gött! Hörde ni det? Skicka en stor varm applåd till Adam Bränner och seger här i Folkundom återgått.